Erik Segersäll. För över 1000 år sedan blev han Sveriges första kung. Eller ja, det fanns säkert kungar innan dess, och vikingar innan dess, och Barna Hedenhös innan dess, men måste börja någonstans, och 1000 år tillbaka är länge nog. Särskilt eftersom den tidens brist på historieböcker gör det svårt att veta exakt vad som hände. Så personer såsom Erik Väderhatt, Ragnar Lodbrok och Björn på Högen kommer dessvärre att uteslutas då de troligen inte fanns på riktigt. Så Erik är alltså den första kungen som vi är säkra på att han fanns. Och Segersäll hette han för att han var säll att segra över sin fiende Styrbjörn. Det var mestadels genom den sortens förhandlingar som kungar tillsattes på den tiden. Det egentliga sättet är ju att ge kungakronan till den äldsta sonen, och så småningom kommer det att stabiliseras på det viset. Men i praktiken så är det just nu en alla mot alla battle royale där största armén vinner. Efter Erik så blev han sonkung, Olof Skötkonung. Vad det var han sköt vet vi inte riktigt, men vi vet att även han krigade en massa och gillade Jesus, vilket var väldigt nytt. När han dog så blev hans son Arnulf Jakob kung, därefter hans andra son Edmund. Edmund fick en dotter som ingen minns namnet på, och eftersom kvinnor ju inte kan göra saker själva så blev det hennes man Stenkile som tog makten. Alla dessa karlar hade ju såklart fruar och många, många barn. Men för att hålla det enkelt så kommer vi att strunta i alla släktingar som inte spelar någon roll. Därför kommer det bli väldigt mycket gubbar ett tag. Ledsen, Sigrid Storåda. Efter Stenkil så blev det bråk om kungakronan på grund av många stora arméer. Först med två Erik som tävlade om makten, vilket bara ledde till att de dödade varandra. Sen fortsatte det till Stenkils son Halsten, därefter Anund, därefter Håkan, därefter Stenkils andra son Inge. Inge ville att folk skulle börja gilla Jesus, men folket själva ville fortfarande hålla kvar i Tor och Oden, vilket lät hans svåger Blodsven ta makten ett tag, tills Inge föreslog en lösning och tog tillbaka makten. Alla dessa pilarna hoppade över en del komplikationer. Och ibland är det inte helt svartvitt vem som är kung och inte, så de kungalistor som finns på nätet och i böcker är inte alltid överens. Efter att Inge dog gick kronan till hans brorson Filip, och sen till hans bror som också hette Inge. Kanske så var bröderna till och med kungar tillsammans ett tag. Men ingen av dem fick några barn, så efter deras död kom Ragnvald, som kanske var deras kusin, vi vet inte säkert, och använde principen största armén vinner för att bli kung. Men sen kom systersonen Magnus och gjorde samma sak. Men Magnus pappa var dansk, så det tog inte länge innan hans mammas kusins enkas nye man Sverker tog makten från honom och gjorde Sverige svenskt igen. Nu kanske du undrar när vi kommer till Gustav Vasa och alla andra kungligheter som man faktiskt hör talas om. Men tålamod, de kommer så småningom. Det är helt okej att tycka att allt innan Gustav Vasa inte är så intressant. Men vi ska i alla fall gå igenom alla kungar och deras konstiga släktband. Sverker regerade ett tag men blev sen dödad av sina egna tjänare, varefter hans frus, exmakes, kusins svärson Erik blev kung. Han som enligt legenden skapade den svenska flaggan. Sen så dog han under en förhandling och hans svärmors brors barnbarn Magnus tog över. Han fick inga barn, vilket lät Sverkers son Karl ta kronan, varefter hans brorsöner, som om namningen heter Burislev och Kol, blev kungar tillsammans. Därefter gick makten lite som en pingisboll mellan två familjer ett tag, genom Knut, Sverker, Erik, Johan, Erik, Knut, Erik och sen till den nya killen Birger Jarl, den första härskaren som åtminstone vissa har att talas om. Birger tyckte att det var hög tid att stabilisera Sveriges styre och sätta stopp för alla olika släkter som krigade om kungakronan. Så han använde lite förhandling för att sätta stopp för alla andra pretendenter, och på så vis blev hans rike det första som var likt det Sverige som vi känner till idag. Han gifte sig sedan med Eriks syster för att koncentrera kungasläkten i en enda familj framöver. Men folk hittade ändå sätt att fortsätta bråka. Efter Birger så blev hans son Valdemar kung, som sedan själv blev besegrad av sin bror Magnus, Ladulås. Hans son Birger hamnade också i bråk med sina bröder och blev till slut inlåst och satt att svälta ihjäl, varefter hans brorson Magnus tog över. Med Magnus och hans söner Erik och Håkan
kommer en ganska rörig tid med mycket krigande, inte minst med Danmark och Norge, plus en tysk kusin som till och med lyckas bli kung ett tag. Men allt slutade på samma sätt som vanligt. Största armén vinner. Denna gången tillhörde den största armén Håkans fru, den danska drottningen Margareta, som nu härskade i hela Skandinavien. Och så, en vacker dag i Kalmar, så bestämde hon sig för att göra tre land till ett under en gemensam styrelse. Hon bestämde också att kung i detta nya land skulle bli hennes systers barnbarn Erik. Allt det kanske just då kändes som en bra plan, men hennes ambitioner kom snart av sig då svenskarna, särskilt den här killen med ett intressant namn, tyckte att Margaretas idé var dum och att Erik var dum och att Sverige skulle tillhöra svenskarna. Så Erik fick kompromissa och låta en bonde, han hette så, Karl Knutsson bonde, komma fram och vara riksföreståndare i Sverige, vilket var helt annorlunda än att vara kung, även om han bestämde och bodde i slott. Och med denna nya titel så kommer vi till en ännu mer rörig tid, då listan på kungar blir så här lång på bara 140 år. Men den kortaste versionen någonsin är att det var ett stort bråk mellan de danska kungarna och en massa svenska adelsmän. Så om vi snabbspolar förbi alla riksföreståndare så går det mellan Erik och bonde, sen till Kristoffer, sen några svenskar, sen till nästnästkusinen Christian, sen några svenskar, sen Hans, sen några svenskar och sen till nästa Christian. Den dansken fick ett stopp på den ännu mer rörliga tiden genom att döda den sista riksföreståndaren med sin större armé. Dennes fru blev dock inte så glad, så hon krävde att ingen mer skulle bli mördad. Så Christian fick superduper bauta lova att inte döda fler personer. Och med det löftet kunde han segla in i Stockholm och bli kung över Sverige. Och sen döda fler personer. Det gjorde folk väldigt arga. Och en av dem som blev arga var Gustav Vasa, som var trött på den tidigare röra och att danska kungar kunde dyka upp hela tiden och säga att de bestämde. Dansk! Ja! Och så, efter lite största armén vinnararbete och en massa andra äventyr som självklart faktiskt hände på riktigt, så tog Gustav Vasa över, slängde ut Christian och unionen och blev den första riktiga, ordentliga, hela landet svenska kungen. Han var säkert släkt med tidigare kungar på något sätt, oroar inte. Detta påbörjade den intressanta tiden, för Gustav Vasa såg till att göra Sverige stort igen med en massa nya regler och nya förtryck. Så vad hände sen då? Jo, Gustav Vasa fick minst 11 barn, varav 3 är viktiga för oss. Efter honom så gick kronan till hans äldsta son Erik, Erik den 14. Vänta. Han borde egentligen varit Erik den 9, om vi räknade alla Erik innan honom. Men höga kungasiffror var ganska populärt, och tack vare en historiker som hittat på en massa forntida kungar så kunde Erik och alla efter honom verka coolare genom att säga att de hade större nummer än vad de egentligen hade. Eriks stora siffra verkade också kompensera för något annat som han uppenbart saknade. Psykisk hälsa. Superrädd för att bli förrått så höll han på att avrätta och slänga folk i fängelse hit och dit. Och till slut fick hans lillebror Johan nog och satte Erik själv i fängelse, vilket lät honom ta makten. Sen skickade han en tallrik ärtsoppa till sin brorsa, varpå denne dog under mystiska omständigheter. Johan gifte sig sen med en charmig polsk prinsessa och de fick en son vid namn Sigismund som sen blev kung. Men deras lilla familj var katoliker, och en av farfar Gustavs nya regler påstod att katoliker var dåligt folk. Och farbror Karl, som var protestant och vän av ordning, tyckte att rätt skulle vara rätt och förhandlade lite över saken, vilket sedan gjorde honom själv till kung. Och precis som Erik så tog han en onaturligt hög siffra. Efter Karl så kommer Gustav Adolf, även kallad den store, eftersom hans kapitel i historieböcker är väldigt stort. Men sammanfattningsvis så krigade han väldigt, väldigt mycket och gjorde Sverige väldigt, väldigt mäktigt. Gustav Adolf hade bara ett barn, en dotter som hette Kristina. Och eftersom folk då så som nu tyckte att makt är något för män, så blev många lite suspekta över det här. Men det bekymrade inte pappa, som trotsade tradition och var väldigt tydlig med att hans flicka skulle få kronan efter honom. Vilket var tur, för strax därefter hade han krigat sitt sista krig. Och i och med det så blev Kristina drottning, Sveriges första regerande drottning.
men Kristina, vet du, var inte som andra tjejer. Och hon hade inte lust att sitta och regera och ha det trist i hela sitt liv. Det blev också en hel del drama kring hennes singelliv och dyra vanor. Så till slut bestämde hon sig för att slå sig fri och chockade hela Europa genom att abdikera, lämna Sverige, åka till Rom, bli katolik och sedan bara festa loss och leva livet fri som en fågel. Åtminstone så lämnade hon en lapp om att nästa kung skulle bli hennes kusin och ex-pojkvän Carl Gustav. Carl Gustav var början på tre stycken Carl på rad, som alla åkte runt och krigade i trekantiga hatten. Vilket gick väldigt bra tills det inte gjorde det längre. Faktum är, när den sista Carl blev skjuten med en knapp så blev det slut på den väldigt, väldigt mäktiga tiden. Efter den sista Carls död fick Sverige ännu en drottning, Ulrika Eleonora, som efter mindre än 2 år på tronen blev tillsagd: "Lilla gumman, du förstår inte på sånt här." Och tvingad att ge kronan till sin man Fredrik. Det måste gjort henne rätt så förbannad ganska länge, för hon födde inte ett enda barn under sitt liv. Så efter parets bortgång så stod Sverige utan en tydlig tronarvinge och fick se sig omkring efter en ny kung. Då kom Rysslands kejsarinna Elisabeth förbi och påpekade att drottningens nästkusin hade en son vid namn Adolf Fredrik. En stark och stilig furste som skulle vara perfekt som svensk kung. Och han var absolut inte en rysk spion. Men riksdagen tänkte ändå att efter många långa krig med Ryssland att en kompromiss behövdes för att undvika framtida problem. Plus så var han ändå relativt nära släkt med det befintliga kungahuset, så de godkände mannen som svensk kung. Och så kom då denna flottiga adelsman till Sverige och brydde sig mer om mat och snus än att styra landet, eller att spinna över ryssen för den delen. Men han stannade ändå på tronen rätt länge, tills han fick för sig att äta 14 semlor med varm mjölk på en och samma gång. Och dog. Därefter kom hans son Gustav, som tvärt emot sin pappa ville regera lite väl mycket. Han sparkade hela regeringen och startade ett nytt krig mot Ryssland, vilket inte ledde någon vart alls utan bara gjorde honom impopulär. Så adeln fick till slut nog och fixade så att en kille sköt honom på maskerad. Hans son Gustav Adolf var inte mycket bättre, och efter att ha förlorat ännu ett krig mot Ryssland så blev folk trötta på honom också, så han blev utslängd ur landet. Och för att vara på den säkra sidan så blev även nästa Gustav utslängd innan han kunde bli kung. Sen gick kronan till farbror Karl, som inte hade några barn och gärna ville undvika allt drama som skulle uppstå om han inte hade en arvinge. Så han löste detta genom att adoptera en lämplig kronprins, Christian August. En dansk, som strax därefter trillade av hästen och dog. Så Karl går istället till Frankrike och frågar den första finklädd killen han får syn på om han vill bli adopterad kronprins. Lyckligtvis så sa han ja, vilket äntligen satte ett slut på allt gnäll och stabiliserade kungahuset. Och för att riktigt hedra sina nya undersåtar så tog den franske prinsen det svenskaste namnet han kunde komma på: Karl Johan. Efter Karl Johan gick det till Oscar, sen till Kronkalle, som bara hade en dotter, helt värdelöst. Så kronan gick istället till nästa Oscar, sen till Gustav, sen till Gustav, sen förbi en Gustav som hade kraschat med flygplan, till Carl Gustav, som trots sina 4 stora systrar var man nog att utan ansträngning få kronan. Och sen förblev han på tronen längre än någon annan i svensk historia. Carl Gustav fick 3 barn, varav en son, som precis som vanligt blev ensam manlig arvinge. För ett tag. Men på den här tiden så hade undersåtarna fått någon märklig idé om att män och kvinnor är lika mycket värda, och att den här hoppa över döttrar-policyn borde ändras. Riksdagen orkade inte säga emot och ändrade reglerna, vilket lät stora syster snuva lillebror på hela riket. Så därför, om inget annat händer nu, så kommer efter Carl Gustav Victoria och efter Victoria Estelle. Och det är en kort historia om den svenska kungafamiljen.